Jag heter Harvey och är 31 år gammal. Som mjukvaruutvecklare arbetade jag 60 timmars veckor i flera år för att ha råd med mitt drömhus vid sjön i New Hampshire. Efter min skilsmässa blev den här platsen min fristad, min stolthet och glädje. Förra månaden körde jag 6 timmar för att tillbringa min semester där, bara för att upptäcka att min syster Natalie och hennes man Derek hade flyttat in utan tillstånd. När jag försökte använda min nyckel upptäckte jag att de hade låst säkerhetsregeln genom fönstret. Natalie skrattade. Sov i din bil, Harvey. Innan jag berättar vad som hände sedan, låt mig veta varifrån du tittar. Tryck på gilla-knappen och prenumerera om du någonsin har haft familj. Utnyttja din generositet. Jag växte upp i en medelklassförort utanför Boston och min relation med Natalie var komplicerad från början. Eftersom hon var 4 år yngre var hon alltid familjens barn, den som kom undan med allt medan jag var tvungen att vara den ansvarsfulla. Våra föräldrar arbetade hårt, pappa som försäkringsförsäljare och mamma som skoladministratör för att ge oss ett bekvämt liv. Men de hade andra krav på oss. Jag minns när jag var 12 och Natalie var 8. Jag fick husarrest i en vecka efter att ha råkat krossa ett fönster medan jag spelade catch på gården. 2 år senare, när Natalie gjorde exakt samma sak, kom hon undan med ett enkelt var försiktigare nästa gång. Detta mönster fortsatte under hela vår barndom. Jag var tvungen att tjäna min veckopeng genom att klippa gräsmattor och slänga ut soporna, medan Natalie fick sin bara för att jag existerade. Missförstå mig inte, våra föräldrar älskade oss båda, men skillnaden i förväntningar var tydlig. Vid gymnasiet blev skillnaderna i våra personligheter ännu tydligare. Medan jag gick med i klubbar, behöll högsta betyg och arbetade helger i den lokala mataffären för att spara till universitetet, fokuserade Natalie på sitt sociala liv och förväntade sig att våra föräldrar skulle lösa alla problem som kom hennes väg. När hon förstörde sin första bil, en 16-årspresent, fick jag aldrig våra föräldrar utbyte av den utan mycket krångel. När jag behövde en bil till universitetet köpte jag en begagnad Honda med mina egna besparingar. Universitetet var en vändpunkt för mig. Jag studerade vid University of Massachusetts på ett delvis stipendium och arbetade 2 deltidsjobb för att täcka resten. Jag bodde i det billigaste studentboendet som fanns, åt ramen fler gånger än jag vill minnas och offrade mitt sociala liv för att fokusera på min datavetenskapliga examen. Samtidigt gick Natalie på ett privat universitet där våra föräldrar betalade hela terminsavgiften. Hon bytte huvudämne 3 gånger och tog 6 år att ta examen med en kommunikationsexamen som hon aldrig använde. Efter universitetet fick jag jobb på en teknikstartup i Boston. Timmarna var brutala, ofta 60-70 per vecka, men erfarenheten var ovärderlig. Jag bodde sparsamt i en liten etta med 3 rumskamrater och lade varenda extra dollar i mina besparingar. Mitt mål var alltid tydligt, ekonomiskt oberoende och så småningom ett eget ställe vid vattnet. Under den här tiden träffade jag Elisabeth. Hon var smart, ambitiös och arbetade som marknadschef på ett företag i centrum. Vi dejtade i 2 år innan vi gifte oss i en blygsam ceremoni. Vårt förhållande var bra ett tag. Vi var båda karriärfokuserade och stödde varandras mål. När sprickor började visa sig under vårt 5:e år tillsammans. Elisabeth trivdes med stadslivet, restaurangerna, teatrarna och nätverksevenemangen. Jag drömde om lugna helger vid en sjö, fiske i gryningen och stjärnskådning på natten. Hon ville klättra på företagsstegen i Boston. Jag ville så småningom arbeta på distans från någonstans fridfullt. Ingen av oss hade fel, men vi ville ha fundamentalt olika liv. Vår skilsmässa var vänskaplig, men smärtsam. Vi delade våra tillgångar rättvist utan några barn att ta hänsyn till. Upplevelsen lämnade mig känslomässigt dränerad, men mer beslutsam än någonsin att förfölja min dröm. Sjöhuset blev mitt mål efter kärleken. Ljuset i slutet av tunneln. I 3 år efter skilsmässan arbetade jag hårdare än någonsin. Jag flyttade till en seniorutvecklarposition på ett större teknikföretag, tog på mig frilansprojekt på helgerna och investerade klokt. Varje beslut var beräknat mot mitt mål. När vänner bjöd in mig på dyra resor eller utekvällar tackade jag oftast nej. När hiss i mitt hyreshus gick sönder för 5:e gången på en månad påminde jag mig själv om att det var tillfälligt. Till slut, vid 30, hade jag tillräckligt sparat till en handpenning på ett sjöhus i New Hampshire. $475 000 för 3 sovrum,
2 badrum och 60 meter privat strandlinje. Det ögonblick jag skrev under och där pappren var det stoltaste i mitt liv. Ingen hade gett mig någonting. Jag hade förtjänat varenda kvadratcentimeter genom uppoffring och beslutsamhet. Under dessa år av sparande och arbete blev min relation med Nathalie allt mer distanserad. Hon gifte sig med Derek strax efter college, en kille jag aldrig litade på. Derek pratade stort om sina affärsprojekt, men verkade hoppa från en bli-rik plan till en annan. De levde långt över sina tillgångar, postade bilder från deras semestrar samtidigt som de smsade våra föräldrar för tillfälliga lån. Jag fick enstaka sms från Nathalie, vanligtvis när hon behövde något. De senaste meddelandena hade antytt ekonomiska problem. De hade blivit vräkta från sin lägenhet i Boston, sa hon, på grund av ett missförstånd med deras hyresvärd. Jag uttryckte sympati men höll avstånd, efter att ha lärt mig av tidigare erfarenheter att det bara möjliggjorde mer oansvarigt beteende att bli inblandad i deras ekonomiska kaos. När jag bestämde mig för att ha 2 veckor ledigt från jobbet för en välbehövlig semester i mitt hus vid sjön, berättade jag inte för många om mina planer. Jag nämnde det kort för våra föräldrar som var på en länge planerad resa till Europa för att fira sin 40-årsjubileum. I efterhand insåg jag att Nathalie måste ha hört talas om mina planer från dem. Allt jag ville ha var lugn och ro, 2 veckors fiske, läsning på altanen och varva ner efter månader av intensiva kodningsprojekt. Jag hade ingen aning om att de planerna skulle kollidera med det värsta familjesveket jag någonsin upplevt. Bilresan till färghuset skulle vara början på min avkoppling. 6 timmar på vägen med mina favoritpodcaster igång, där stadens stress gradvis smälte bort för varje kilometer. Jag stannade till vid min vanliga mataffär cirka 30 minuter från sjön och bunkrade upp med förnödenheter för 2 veckor. Biffar att grilla, lokal öl, färska grönsaker och tillräckligt med kaffe för att klara mina tidiga morgonfiskeplaner. När jag svängde in på den privata vägen som ledde till min fastighet lade jag märke till något konstigt. Däckspår i gruset som inte matchade min bil. Jag hade inte haft besökare sedan min kompis Tom kom upp på en fiskehelg för 2 månader sedan. Ändå tänkte jag inte så mycket på det. Kanske hade fastighetsförvaltningsföretaget jag anlitat för enstaka kontroller stannat till. Sedan såg jag de 3 bilarna parkerade på min uppfart. En röd jeep som jag kände igen som Derex, en blå sedan jag inte kände igen, och en vit SUV med registreringsskyltar från Massachusetts. Jag fick en känsla av svag mage när jag körde upp bakom dem och blockerade jeepen. Något var väldigt fel. Genom de stora framfönstren kunde jag se lampor tända inuti och flera personer röra sig. Det här var inte ett inbrott. Vem som än var där hade gjort sig hemmastad. Jag tog min väska och matvaror och gick mot ytterdörren. En blandning av förvirring och ilska växte med varje steg. När jag närmade mig hörde jag musik och skratt. Med min nyckel försökte jag låsa upp dörren, men nyckeln gick inte att vrida om. Det var då jag insåg att säkerhetsregeln var aktiverad, ett lås jag sällan använde eftersom det krävdes en annan nyckel som jag förvarade i en låda inuti. Jag knackade bestämt. Musikvolymen sjönk och jag hörde tysta röster. Till slut närmade sig fotsteg och gardinen i dörrfönstret flyttades åt sidan. Nathalies ansikte dök upp och övergick från larm till igenkänning till högst oroande nöje. Harvey, vad gör du här? Frågade hon genom den stängda dörren som om jag var den oväntade besökaren. Vad gör jag här? Det här är mitt hus, Nathalie. Vad gör du här? Svarade jag och kämpade för att hålla rösten lugn. Hon öppnade dörren några centimeter. Säkerhetskedjan var fortfarande aktiv. Mamma och pappa nämnde att vi inte skulle använda stället på ett tag, så vi tänkte att vi skulle stanna ett tag. Vår lägenhetssituation föll ihop. De sa inget sådant. Jag svarade och kände hur mitt tålamod tog slut. Jag sa specifikt att jag tog semester för att komma hit. Jag är här i 2 veckor från och med idag. Derek dök upp bakom Nathalie. En öl i handen, min hantverksöl, lade jag märke till från kylskåpet jag hade fyllt på under mitt senaste besök. Hallå, sa han med ett flin. Ett litet missförstånd. Men vi har alla installerat oss nu. Vi sitter liksom hemma hos dig. Hemma hos dig? Jag kunde inte tro mina öron. Jag bett aldrig om en hemmavakt. Det här är min semester. Du måste packa ihop och åka. Nathalies ansikte hårdnade. Du har alltid varit så självisk, Harvey. Du har det här enorma huset helt för dig själv
och du kan inte ens låta din syster stanna när hon behöver hjälp. Kommer ni ihåg när mamma och pappa sa att man skulle dela sina leksaker? Vi är inte barn längre och det här är inte en leksak. Det här är mitt hem som jag jobbat i åratal för att ha råd med, sa jag. Min röst höjdes trots mina ansträngningar att behålla lugnet. När jag tittade förbi dem kunde jag se 2 andra personer slappa i min skinnsoffa, en man och en kvinna jag inte kände igen. Min fiskeutrustning hade flyttats från sin omsorgsfulla förvaringsplats och staplats halvfarligt i hörnet. Tomma ölflaskor låg utspridda över soffbordet som jag hade specialbeställt från en lokal snickare. Titta, sa jag och försökte ett annat tillvägagångssätt. Jag har planerat den här semestern i månader. Jag behöver den här paus. Du kan bo i min lägenhet i stan om du behöver ett ställe. Derek skrattade. Din plats i stan. Den där lilla lådan. Nej tack, mannen. Vi har det bra här. Han tog en stor klunk av min öl. Dessutom sa vi till några vänner att de kunde komma upp i helgen. Kan inte avboka dem nu. Jag försökte knuffa upp dörren. Det här är inte en diskussion. Det här är min egendom och jag säger åt dig att gå. Derek knuffade tillbaka. Hans 198 centimeter långa kropp övermannade lätt mitt försök. Gör inte det här fult, brorsan. Vi är familj, eller hur? Familjer gör inte så här mot varandra. Jag fräste tillbaka. Vid det här laget hade deras vänner vandrat över, nyfikna på konfrontationen. En av dem, en lång kille med en armtatuering, såg obekväm ut med situationen. Kvinnan däremot verkade road av det hela. Harvey, sa Natalie med överdrivet tålamod, som om hon förklarade något för ett barn. Du sa alltid att vi kunde använda sjöhuset när som helst. Kommer du ihåg? På mamma och pappas bröllopsdag. Jag stirrade på henne i misstro. Vad jag egentligen hade sagt var att de kunde följa med mig vid skyn någon gång, inte ta över mitt hus utan tillstånd. Det var inte vad jag sa. Och du vet det, svarade jag. Öppna nu den här dörren. Jag har kört hela dagen. Jag har matvaror som smälter i bilen och jag vill komma in i mitt eget hus. Natalie utbytte blickar med Derek. Någon outtalad kommunikation som försiggick mellan dem. Sedan räckte hon på axlarna och stängde dörren helt. Förlåt, Harvey, ropade hon genom dörren. Vi har planer i helgen. Kanske ringer vi nästa gång innan du kör hela vägen upp hit. Jag stod där i chock med matkassarna som blev tunga i mina armar. Natalie, öppna dörren nu, ropade jag och stampade på den med min fria hand genom fönstret. Jag kunde se henne gå därifrån och återförenas med sina vänner i vardagsrummet. Derek dröjde sig kvar och gav mig en självbelåten blick innan han drog för gardinerna. Musikvolymen ökade igen. Jag ställde ner mina väskor och försökte ringa Natalies telefon. Jag hörde den ringa där inne, men hon avböjde samtalet. Jag försökte 3 gånger till med samma resultat. Jag smsade henne. Det här är löjligt. Öppna dörren nu. Efter 10 minuter av att knacka, ringa och smsa utan svar gick jag runt husets omkrets och tittade genom fönstren. Det jag såg fick mitt blod att koka. De hade fullständigt tagit över kläder som låg utspridda över mitt sovrum, smink på min badrumsbänk, obekant bagage staplat i gästrummet. I köket hade de skjutit undan mina organiserade skafferisaker för att ge plats åt skräpmat och mer alkohol. När skymningen närmade sig återvände jag till ytterdörren för ett nytt försök. Den här gången kom Natalie till fönstret, öppnade den smäll och sa med ett skratt. Sov i din bil, Harvey. Sedan drog hon för gardinen igen, och andra där inne skrattade tillsammans. Jag stod där förödmjukad och rasande när verkligheten i min situation sjönk in. Min egen syster hade låst ut mig från mitt hus. Huset jag hade offrat år av mitt liv för att ha råd med och som jag nu festade inomhus med sina vänner på min bekostnad. Natten som jag tillbringade i min bil var en av de mest obekväma upplevelserna i mitt liv, både fysiskt och känslomässigt. Min sedan var inte designad för att sova i sätet, kunde bara lutas tillbaka en bit, och vid min längd var jag tvungen att böja benen klumpigt för att få plats. Temperaturen sjönk till 40 grader, typiskt för en vårnatt i New Hampshire. Jag hade lätt jacka, men ingen filt, och beslutet att använda värmaren innebar att jag var tvungen att vakna var 30:e minut för att starta motorn igen, orolig för att batteriet skulle tömmas. Men det fysiska obehaget överskuggade den känslomässiga turbulensen.
Varje gång jag slät ögonen såg jag Nathalies hånfulla ansikte vid fönstret. Sov i din bil, Harvey. Den nonchalant grymheten från min egen syster, någon jag hade vuxit upp med, delat barndomsminnen med, lämnade mig chockad. Trots våra olika vägar i livet hade jag aldrig kunnat föreställa mig att hon kunde behandla mig på det här sättet. Hela natten fortsatte festen inne i mitt hus. Basen från deras musik vibrerade genom fönstren och ibland hörde jag höga skratt eller rop. 2 gånger kom folk ut för att röka på min altan. Deras samtal bar genom den tysta nattluften. De diskuterade planer för helgen med min båt, grillade med fler vänner som kom. Alla var inne i mitt hus med mina ägodelar utan min tillåtelse. Jag försökte ringa Nathalie flera gånger till. Varje samtal gick direkt till röstbrevlådan efter första ringsignalen. Jag lämnade allt strängare meddelanden. Nathalie, det här är helt oacceptabelt. Släpp in mig nu. Då gör du intrång i mitt hem. Det här är olagligt. Och slutligen, om du inte öppnar den här dörren senast i morgon bitti, ringer jag polisen. Jag försökte våra föräldrar också. Men med tidsskillnaden i Europa var det mitt i natten för dem. Jag lämnade ett kort meddelande där jag bad dem ringa så snart som möjligt. Jag ville inte förstöra deras årsdagsresa, men var desperat efter att få hjälp. Sömnen kom i korta, obekväma perioder. I gryningen var jag stel, kall, hungrig och mer beslutsam än någonsin att återta min egendom. Jag tittade på soluppgången över sjön, den fridfulla scenen, en skarp kontrast till min inre oro, och väntade tills jag såg rörelse inuti huset. Vid 8-tiden på morgonen närmade jag mig ytterdörren igen och knackade bestämt. Derek svarade, han såg rufsig och bakfull ut, men inte mindre självbelåten än dagen innan. God morgon, brorsan, sa han utan att öppna dörren mer än en springa. Såg du faktiskt i din bil? Det är hängivenhet. Det här har pågått tillräckligt länge, sa jag, min röst från den kalla natten. Släpp in mig i mitt hus nu, annars ringer jag myndigheterna. Något farligt blixtrade i Dereks ögon. Han öppnade dörren ytterligare och klev delvis ut och använde sin större kropp för att skrämma mig. Lyssna noga, sa han med låg röst. Ring polisen, så säger vi att du gav oss tillåtelse att stanna här. Det är ditt ord mot vårt, och vi är 4 år än av er. Det här är min egendom, insisterade jag. Jag har köpekontraktet, bolånebeskeden och vi har sms, avbröt Derek. Du sa ju till Nathalie att familjen alltid är välkommen hit. Och hur tror du att det kommer att se ut om du försöker kasta ut din egen syster på gatan? Du vill vara den där killen, den som ringer polisen på familjen. Han manipulerade mig, och jag visste det. Men hans ord träffade ändå en nerv. Skulle polisen ens ta det här på allvar? Skulle de se det som en familjetvist snarare än ett olaga intrång? Åtminstone släppa in mig för att hämta några av mina saker. Jag försökte. Det går inte, sa Derek med falsk ånger. Vi har ändrat säkerhetskoden på ditt fina smarta lås för säkerhets skull. Förstår du? För många nycklar som flyter omkring. Mitt smarta lås. Den andra ingången genom sidodörren som jag hade installerat för enkelhetens skull hade en knappsatskod. Insikten att de inte bara hade låst ute mig, utan också tagit sig tid att hacka mig in i mitt säkerhetssystem skickade en ny våg av kränkningar genom mig. När Derek drog sig tillbaka in gick jag runt på fastigheten och bedömde situationen. Det jag såg fördjupade min känsla av svek. Min båt, ett litet fiskefartyg som jag hade sparat i 3 år till, hade flyttats från sitt omsorgsfulla hölje. Tomt ölburkar låg utskräpade vid bryggan. Det specialbyggda ytterköket visade tecken på slarvig grillning med torkad mat fastnat på grillen och dyra redskap lämnade framme i morgondagen. När jag tittade genom fönstren kunde jag se fler bevis på att de hade stått där längre än bara över natten. Posten hade hopats upp på disken för minst en veckas skull. Mina noggrant organiserade bokhyllor hade blivit omorganiserade. Växter som jag hade lämnat frodiga hängde nu nere av försummelse. Allt eftersom morgonen fortskred observerade jag ett oroande mönster av respektlöshet mot min egendom. Ytterligare 2 vänner anlände, hälsade entusiastiskt av Nathalie. De lastade av mer alkohol och vad som såg ut som festtillbehör. Genom fönstret såg jag hur någon slarvigt flyttade min samling inramade fotografier för att ge plats åt en bärbar högtalare och välte en i golvet där glaset sprack.
Vid middagstid hade de flyttat festen utomhus till altanen och bryggan. Jag närmade mig försiktigt och hoppades att Nathalie skulle vara mer förnuftig utan Derek omedelbart närvarande. Hon slappade på en av mina ytterplatsstolar och bläddrade igenom sin telefon medan hennes vänner spelade musik från en Bluetooth-högtalare. Nathalie, vi måste prata, sa jag och fortsatte mitt avstånd för att undvika att verka konfronterande. Hon tittade upp och kissade mot söndagen. Fortfarande här, har vi. Jag antog att du borde ha kört tillbaka till din lägenhet vid det här laget. Det här är mitt hus, sa jag enkelt. Huset jag jobbade 60 timmar i veckan i åratal för att ha råd med. Huset jag betalar av på bolånet varje månad. Hur kan du göra så här mot mig? För ett kort ögonblick får något som skam över hennes ansikte. Sedan hårdnade hon igen. Du var alltid den ansvariga, eller hur? Mammas och pappas perfekta barn. Du fick mig alltid att känna att jag gjorde allt fel. Det här handlar inte om barndomsrivalitet, sa jag. Det här handlar om grundläggande respekt för andra människors egendom. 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 Hon härmade. Det är allt du bryr dig om. Samtidigt behövde din egen syster ett ställe att bo på efter att ha blivit vräkt, och du orkade inte ens svara på hennes samtal. Det här var revisionistisk historia. Hon hade smsat om ekonomiska problem, men aldrig direkt bett om att få bo i sjöhuset. Och även om hon hade gjort det, skulle detta bakhåll och fientliga övertagande fortfarande vara helt olämpligt. En av Nathalies vänner, en kvinna med kort blont hår, som tyst hade lyssnat, reste sig tafatt. Kanske borde jag gå, sa hon och såg obekväm ut. Jordan och jag kan köra tillbaka till stan. Nonsens, svarade Nathalie skarpt. Harvey skulle just åka igen. Han har en helt okej lägenhet i Boston. Jag tilltalade vännen direkt. Jag är Harvey, ägaren till det här huset. Jag bjöd inte in någon att bo här. Jag är utelåst från min egen fastighet. Kvinnan, Jordan, hade tydligen anständigheten att se generad ut. Jag trodde att Nathalie sa att det här var ett semesterhus för familjen som alla delar. Innan jag ansvarade kom Derek ut ur huset med en dyr flaska whisky. Jag hade sparat en present från en kund. Hej, hittade de bra grejerna, meddelade han, antingen omedveten om eller medvetet ignorerande den spända konversationen. Jag såg i fasa på hur han slarvigt hällde generösa portioner i plastmuggar. Det var en $200 flaska 18 år gammal whisky avsedd att smuttas på och uppskattas. Jag drog mig tillbaka till min bil och insåg att direkt konfrontation inte fungerade. Jag behövde omgruppera mig och överväga mina alternativ. I stan hittade jag en liten restaurang där jag kunde ladda min telefon, köpa lite mat och rensa huvudet. Jag försökte prata med våra föräldrar igen, fortfarande inget svar. Jag undersökte hyresgästlagarna och undrade om de kunde göra anspråk på någon form av ockupationsrättigheter, men allt jag hittade bekräftade att de inte hade någon laglig rätt att vara där utan mitt tillstånd. När jag återvände till huset sent på eftermiddagen upptäckte jag att situationen hade eskalerat ytterligare. Ytterligare 2 bilar hade anlänt. Totalt 7 personer bodde nu i mitt hus. Musik dånade inifrån och jag kunde känna lukten av marijuana som drev från de öppna fönstren. På sjön använde någon min båt vårdslöst och körde för nära strandlinjen. Genom sidorutan skymtade jag något som fick mig att kikna. I arbetsrummet där jag förvarade mina mest värdefulla ägodelar hanterade Derek min farfars handgjorda fiskespön. Det här var inte vilka fiskespön som helst. Det var oersättliga familjeklenoder, handgjorda av min farfar under årtionden av hantverk. Jag visade upp dem noggrant på specialanpassade väggfästen och använde dem aldrig ens av respekt för deras sentimentala värde. Derek gestikulerade med en av dem, skämtade något för sina vänner och svingade den slarvigt som om det vore en leksak. Medan jag såg på i fasa låtsades han kasta in den i huset och nästan träffade takfläkten. Det var i det ögonblicket som något brust inom mig. Det handlade inte bara om egendom längre. Det handlade om respekt, om familjearv, om den grundläggande kränkningen av allt jag värdesatte. I det ögonblicket visste jag vad jag var tvungen att göra. Med förnyad beslutsamhet försökte jag ringa våra föräldrar en gång till. Den här gången, svarade min mamma och lät groggy av tidsskillnaden. Harvey, är allt okej? Frågade hon med oro tydligt i rösten. Jag förklarade situationen så lugnt jag kunde,
även om min röst darrade av undertryckt ilska. Nathalie och Derek har tagit över sjöhuset. De har låst ute mig, ändrat mina säkerhetskoder och de använder och skadar mina saker. Jag tillbringade gårdagen med att sova i min bil. Det blev en lång paus. Det låter inte som något din syster skulle göra, sa min mamma till slut, med tydligt tvivel i rösten. Mamma, jag står utanför mitt eget hus just nu och tittar på främlingar som använder min tomt medan Nathalie och Derek festar inomhus. De sa åt mig att sova i bilen. Det här händer. Jag hörde pappas röst i bakgrunden ställa frågor. Efter en dämpad konversation kom mamma tillbaka. Vi ska försöka ringa Nathalie för att reda ut det här. Det måste vara något missförstånd. Kanske trodde hon att du inte skulle komma förrän senare. Det är inget missförstånd, insisterade jag. De vet exakt vad de gör. De har varit här i minst en vecka baserat på posten som samlats. Låt oss prata med henne, sa mamma lugnande. Jag är säker på att vi kan lösa det här utan dramatik. Under tiden kan du kanske bo på hotell. Vi ersätter dig förstås. Jag kunde inte tro mina öron. Så din lösning är att jag betalar för ett hotell medan obehöriga beträder huset jag äger och har arbetat i åratal för att ha råd med. De är inte obehöriga, Harvey. Det är en familj, svarade mamma med en förebråelse i rösten. Denna fientliga attityd hjälper inte. Samtalet fortsatte i samma anda, med mina föräldrar ovilliga att acceptera situationens allvar eller att bestämt ta min sida mot Nathalie. De lovade att ringa henne, men deras avskedsråd var i huvudsak att lösa det som vuxna och komma ihåg att hon är din syster. Efter att ha lagt på kände jag mig mer ensam än någonsin. Mönstret som etablerades i barndomen fortsatte. Nathalie kunde inte göra något fel, och jag förväntades vara den större personen, att offra min bekvämlighet och mina rättigheter för familjeharmonin. Jag bestämde mig för att prova ett tillvägagångssätt till innan det eskalerade ytterligare. När jag fick syn på Jordan, den obekväma vännen, på väg till sin bil ensam, gick jag fram till henne. Ursäkta mig, sa jag och höll avstånd för att undvika att verka hotfull. Jordan, okej. Kan jag prata med dig en minut? Hon tittade nervöst mot huset. Jag vill inte bli inblandad i familjedramat. Jag förstår, sa jag. Men jag måste veta, sa Nathalie att det här var hennes hus. Förklarade hon att hon har låst ut till den faktiska ägaren. Jordan vred sig obekvämt. Hon sa att det var ett familjehus vid en sjö som alla använder, att du var självisk som delade det. Hon tvekade. Men sättet Derek hanterar dina saker på kändes det inte rätt. Det är därför jag går tidigt. Skulle du vara villig att berätta det för polisen om jag måste ringa dem? Frågade jag. Hennes ögon vidgades. Polisen? Nej, jag kan inte lägga mig i sådär. Jag är ledsen för din situation, men hon skyndade sig till sin bil utan att avsluta sin mening. Sedan försökte jag ringa en låsmed och förklarade att jag var utelåst från mitt eget hus. Den första verkade villig att hjälpa till tills jag förklarade hela situationen, att andra personer var där inne som inte släppte in mig. Förlåt, sir. Det låter som ett familjebråk. Låsmeden sa, jag kan inte lägga mig i utan bevis på ägande och bekräftelse på att du har rätt att avlägsna dessa personer. Jag har bevis på ägande. Jag svarade, lagfart, bolånebevis, ID med denna adress, men dessa personer är inom sin familj. Du sa att de kunde göra anspråk på sina hyresgäster eller ha tillstånd att vara där. Du måste hantera detta genom korrekta juridiska kanaler. 2 andra låsmedel gav mig liknande svar. Utan en tydlig nödsituation, som ett barn inlåst inne, var de ovilliga att hjälpa till med vad som verkade vara en komplex situation. Allt mer frustrerad körde jag in till stan igen. Behövde tid att tänka och en ordentlig måltid efter min kväll i bilen. På ett lokalt café undersökte jag mina alternativ online. Allt pekade på att involvera polisen. Men Dereks hot dröjde sig kvar i mitt sinne. Det är ditt ord mot vårt. Skulle polisen ens ta detta på allvar? När jag återvände till huset tidigt på kvällen hade situationen förvärrats ytterligare. Uppfarten innehöll nu 5 fordon. Musik dunkade tillräckligt högt för att jag kunde höra den från vägen. Människor jag aldrig sett förut vandrade mellan huset och sjöstranden. Jag parkerade vid kanten av tomten och gick närmare och försökte bedöma vad som hände. Genom fönstren kunde jag se minst 10 personer där inne. Mitt matbord hade omvandlats till ölpong.
Någon blandade drinkar vid min käksö och spillde slarvigt vätska på granitbänkskivorna som jag hade valt ut så noggrant. På altanen rökte ett gäng och kastade aska på träplankorna jag hade renoverat för hand förra sommaren nära bryggan. Någon hade släpat ner mina dyra utemöbler till vattenbrynet, där de aldrig var tänkta att placeras. När jag gick till sidan av huset för att få en bättre utsikt över arbetsrummet bevittnade jag något som fick mitt blod att rinna kallt. Derek och två män jag inte kände igen undersökte min farfars antika fiskelåda, en handsnidad trälåda med beten och fiskeutrustning från 1940-talet. De skickade runt innehållet, skrattade åt den gammaldags utrustningen och hanterade oersättliga antika beten som om de vore leksaker. Medan jag förskräckt såg på tappade en av dem en handbunden fluga på golvet och trampade slarvigt på den. Derek öppnade också ett fack i lådan och knäckte kraftigt det åldrade träet längs en skarv. Med hjärtat bultande gick jag tillbaka till husets framsida och bankade på dörren. När ingen svarade gick jag fram till fönstren och knackade på glaset för att få någons uppmärksamhet. Till slut öppnade en främling dörren, musik dånade bakom honom. Ja, frågade han, uppenbart berusad. Jag behöver prata med Natalie eller Derek, sa jag bestämt. Jag äger det här huset. Ägare. Killen såg förvirrad ut. Vänta. Han försvann in och lämnade dörren som en burk. Några minuter senare dök Derek upp, lätt svajande, med en drink i handen. Harvey bestämde sig för att ansluta sig till festen trots allt. Hans ord sluddrade ihop, ögonen ofokuserade. Du skadar min farfars fiskeutrustning, sa jag och kämpade för att hålla rösten lugn. Den där fiskelådan är ett familjeklenod. Derek ryckte på axlarna, bara för att ha lite kul med det gamla skräpet. Ingen skada skedd. Det är inte skräp. Det är oersättligt, och ni förstör det. Ni måste lämna er alla nu. Eller vad? Derek gick närmare och använde sin längd för att tona upp sig över mig. Ska du tvinga oss? Jag stod fast vid mitt. Om det behövs ska jag involvera myndigheterna. Polisen! Derek skrattade. För vad? En familjebråk om lite gammal fiskeutrustning. Över Dereks axel. Jag kunde se in i huset. På soffbordet fångade något min blick. Små plastpåsar, vit pulver och vad som såg ut som drogtillbehör. Mitt sjöhus hade inte bara blivit platsen för en obehörig fest, utan potentiellt en plats där illegal verksamhet ägde rum. Derek följde min blick och gick snabbt för att skymma min sikt. Du borde gå nu, Harvey. Det här är inte din scen ändå. Vi har alltid varit en rak pil, eller hur? När han gick för att stänga dörren fick jag en glimt av Natalie i bakgrunden. Våra blickar möttes kort, och jag förväntade mig att se en viss ånger, en insikt om hur fel den här situationen var. Istället höjde hon sitt glas i en hånfull skål innan hon vände sig bort. Dörren stängdes mitt i ansiktet på mig, låset klickade avgjort. Jag stod där en stund, darrande av en blandning av ilska och förtvivlan. Sedan gick jag tillbaka till min bil, tog fram min telefon och fattade ett beslut som permanent skulle förändra min relation med min syster. Jag ringde 112. 112 var det din nödsituation. The dispatchers var i sås kalman professional. I need to report trespassers at my property, inside, trying to keep me on voice day I do. My sister on her husband broken into my lake house, hanged to locks, and are refusing to let me in. They are damaging my property, and I believe there may be illegal drugs inside. Are you currently at the property, sir? Yes, I'm in my car in to drive by. I spent last night sleeping here because they won't let me inside my own home. And you ascertain this is your property. You have proof of ownership. Absolutely. I have the deed, motgångsstatements, and my driver's license vid this address. This is my primary residence that I purchased 3 years ago. The dispatcher took down all the relevant information. My name, the address, the number of people inside, and whether any weapons were involved. None that I knew of. She assured me that officers would be dispatched to my location. Please remain in your vehicle until the officers arrive, she instructed. Don't approach the house or confront anyone inside. I agreed, thanked her, and ended the call. 10. I sat in my car watching the house. A strange mixture of emotions washing over me, relieved that action was finally being taken,
Anxiety about the konfrontation kom, and dipsad nästat med relationshekvit med syster had deteriorated to this point. 20 minuter later, two patrol cars pulled up behind me, lights flashing, but sirens off. Four officers emerged, two men and two women. I stepped out of me car two med dem, hans visible to avoid any misunderstandings. Mr. Wilson. The lead officer approached, introducing himself as Officer Paul Jackson. I understand you are reporting trespassers at your residence. Yes, that's right, I confirmed. Ten explained the situation in detail. Hem idé arrived for a plane vacation to fin min syster and her husband had moved in vitet permission, hanged locks, and refused to let me enter. I hovde my driver's license vid the property address, pulled up electronic copies of my motgas statements and did on my phone, and even had photos on my phone of me at the house from previous visits. Officer Jackson listened carefully, ten asked, and you mentioned possible drug use. Yes, I saw what appeared to be drugs and paraphernalia on my comfortable when the door was briefly open. A female officer VO introduced herself as Officer Samantha Reynolds asked, have you had any prior agreements with your sister about using the property? Any arrangement that might have given her the impression she had permission to be here? Absolutely not, I said firmly. I var occasionally invited her to join me for weekends, but always with me present. I never gave her a cure permission to stay here with me, especially not to take over the house and lock me out. The officers conferred briefly. Then Officer Jackson turned to me. All right, Mr. Wilson. Based on your documentation and statement, VLL approach the residence and speak with the occupants. Please fight to be your vehicle. I watched as all four officers approached me front door. Officer Jackson knocked firmly, and unsing, police department. Open the door, please. The music inside suddenly cut off. Through the windows, I could see people moving quickly, some disappearing from view. After what seemed like an eternity, but was probably less than a minute. Derek opened the door partially. Even from a distance, I could hear him trying to smooth talk to officers. Evening, officers. Is there a problem, sir? We are responding to a report from the property owner that unauthorized individuals are occupying this residence, Officer Jackson stated. Are you the owner of this property? No, but we're a family of the owner, Derek replied confidently. My wife's brother owns it, but aside we could stay here whenever we wanted. It's a family place. Is your wife present? Officer Reinbeds asked. Derek hesitated, then called over his shoulder. Natalie, police want to talk to you. Moments later, Natalie appeared at the door, looking considerably more sober than she had earlier. She smiled at the officers. The picture of innocence. Hello, officers. What seems to be the problem? Officer Jackson got straight to the point. Ma'am, your brother Harvey Wilson has identified himself as the sole owner of this property. He states that you are here without his permission and have denied him entry to his own home. Is this accurate? Natalie's smile faltered slightly. There has been a misunderstanding. Harvey always said family could use the lake house. We are just talking him up on that offer. Did he specifically give you permission to be here now without him present and to deny him entry when he arrived? Officer Reynolds pressed. Well, not exactly, but ma'am, Officer Jackson interrupted. Mr. Wilson has provided proof of ownership and states he never gave you permission to occupy the property without him, much less to lock him out. Based on that information, you and everyone inside need to vacate the premises immediately. Derek stepped forward aggressively. This is ridiculous. We're a family. You can kick family out on the var of one person. He's just being selfish because we're having fun without him. Sir, please step back. One of the other officers warned. Property ownership is not determined by family relationship. If Mr. Wilson is the legal owner and has not given you permission to be here, you are trespassing. Natalie tried a different approach.
her voice talking on a wounded tone. Officers, me bruterandi head of verbal agreement. Has just angry because we had our 5 friends over. If you commit just let us talk to him. You had plenty of time to talk to him. Officer Reynolds pointed out. According to his statement, he arrived yesterday and you refuserade him entry, forcing him to sleep in his car. Ville this conversation was occurring, in notiset to order two officers had moved take positions where they could see more of the house interior. One of them gestured to Officer Jackson, VOT asked, Ma'am, sir, we need to enter the residence. Do we have your permission or do we need to proceed differently? You can't just come in here, Derek protested. You need a warrant or something. Actually, sir, we have the property owner's permission, Officer Jackson replied calmly. And based on what me colleagues has observed through the window, we have reasonable cause. I couldn't see exactly what the officer had spotted, but Derek's face hung instantly. Had tried to close the door, but Officer Jackson blocked it with his foot. Step out sida, sir. Now, what followed was a flurry of activity. The officers entered the house, instructing everyone inside to move to the front yard. One by one, Natalie and Derek's friends emerged, looking varying degrees of embarrassed, defiant, or intoxicated. I counted 11 people, total for more than I det initially estimated. From my position by my car, I could hear the officers inside. They was carrying through the open door as they conducted what appeared to be a search. Deres drug paraphernalia in plain vid the coffee table, van kaledet, and what looks like cocaine residue. Another officer emerged briefly, speaking into her radio, apparently requesting additional needs. Within minutes, 2 more patrol cars arrived. The tension in the front yard was palpable. Natalie stood with her arms crossed, alternating between glaring at me and whispering frantically to Derek. Most of their friends kept their distance from them, clearly wanting no part of the escalating situation. Officer Reynolds emerged from the house, approaching Derek with a serious expression. Sir, we found illegal substances inside the residence. Where does this belong to? Derek immediately pointed to one of his friends. That must be Taylor's. We don't do drugs. The free and Taylor apparently looked shocked. What? No way, man. You rete van VO broke that stuff. The situation deteriorated rapidly from there. Derek began yelling at Taylor, tagen till officers when they tried to separate them. When Officer Jackson placerade han on Derek's shoulder to guide him away from the confrontation, Derek showed him a critical error. Sir, you're under arrest for assisting a police officer, Officer Jackson announced, quickly restraining Derek with handcuffs as he continued to struggle and hold. The expression on Derek's face as the handcuffs clicked closer was one of utter disbelief. This clearly wasn't he had expected the evening to go. The smug confidence that had characterized his treatment of my vanlighet replacerad by panik. Natalie watched in horror as her husband åsled to a patrol car. Derek, she cried, moving toward him before being stopped by an officer. Ma'am, please stay where you are. The officer instructed firmly, turning to me. Natalie's face contorted with anger. This is your fault. You can let the cops on your own family. And could you do this to us? Before I could respond, Officer Reynolds approached Natalie. Ma'am, we need to ask you some questions about the substances found inside. What followed was a tense conversation with Natalie initially claiming complete ignorance about any drugs. However, when informed that multiple witnesses had already given statements implicating both her and Derek, her story began to change. It was just a little part, she insisted, her voice talking on a pleading quality. Things got out of hand, but we weren't hurting anyone. You were trespassing in someone else's home and denying the rightful owner access to his property, Officer Reynolds pointed out. Additionally, there is evidence of controlled substances and what appears to be significant damage to the interior as EF on Q. Another officer emerged from the house holding my grandfather's damaged tackle box.
Sir, recalled to me, call you identify this item. The sight of the broken family home sent a wave of grief through me. That's my grandfather's handmade tackle box, I confirmed. It's irreplaceable. The officer noted, cataloging it as evidence of property damaga. The next moments passerade in a blur. Natalie was placed in handcuffs as well, charged with trespassing and possession. Two of their friends, including Taylor, were also arrested on drug charges. The others were identified, given warnings about trespassing, and told to leave the property immediately. As Natalie Åsled took a separate patrol car, she looked over at me one last time. To ange in her eyes had given way to summating Elsa. Fear perhaps, or the downing realization of consequence. For a moment, I almost felt sorry for her. Then I remembered the night spent in my car, the mocking laughter, the casual destruction of my belongings and family homes. Mr. Wilson, Officer Jackson approached me. We all need to take statements from you about the property damage and trespassing. But first, let's get back into your home. To the words, your home brought an unexpected lump to me through it. After the ordeal of the past 24 hours, the prospect of reclaiming my space felt both relieving and overwhelming. As the patrol car containing Natalie and Derek pulled away, I stood in my driveway watching, a complex mixture of emotions washing over me. Disse wasn't hem idé imagineer mi vakation beginning, and setta in lin utem idé expected mi relation sig with mi sister to evolve. But as one chapter closed, another was about to begin the challenging process of reclaiming and restoring both my property and my sense of security. The moment I stepped back into my house felt surreal. Less than 36 hours earlier, I had arrived expecting a peaceful vacation, only to be locked out of my own property. Now I was back inside, but the space no longer felt like the sanctuary I had created. The destruction was värre än idé imaginerad. Berstans marked mi hardwood floors. Cigarettburns dotted the kustomilt komfortable. The kitchen was a disaster zone. Daughter dises piled everywhere. For left two rot on counters. And what looked like wine splashed across the backsplash idé painstakingly installed myself. Officer Reynolds valked trug with me documenting to damage for her report. You will want to take photos of everything, she advised. For insurance purposes and in case you decided to push civil damages, I nodded numbly, pulling at me from to begin to grim catalog. In the living room, me entertainment system had been tampered with, virus hanging haphazardly, where someone had apparently tried to disconnect components. The rug, a handboven PC splurried on tick theater room together, och stained with what smelled like spilled beer and VO-knufs what Elsa. The bedroms were kvalviolated. Mi primary bedrom had been completely taken over by Natalie and Derek, der klutesten everywhere, make-uppstands om mi custom bedding, and what appeared to be cigarette-ash on the nightstand. The goose drums were in similar states of disarray with unfamiliar luggage and belongings scattered through the hood. In the bathroom, my towels had been used and left in damp pillows on the floor. Expensive toiletries I kept for ghosts had been used up or left open to dry out. Someone had apparently tried to flush something inappropriate as the toilet was clogged and had overflowed at some point, water damage visible on the floor tiles. But the most painful discovery was into den mi personal sanctuary. The damage till my grandfather's fish equipment was even värre än idé glimpse through the window. The tackle box had a crack running through its handcrafted lid. Several of the delicate hand-tied fleas were creased or missing altogether. Two of the fish roots had been snapped, irreparably damaged. These were my grandfather's. He explained it to Officer Reynolds, me voice tight. He made them himself over a team of fish. They can't be replaced. She nodded sympathetically, taking detailed notice and photos. Vi alla make sure this is all documented for the charges. The inventory of damage and missing items took course. Among the items I couldn't look at, a valuable watch my father had given me for my 32th birthday, several bottles of high-end liquor,
A small collection of silverfish lures ide been gifted by a grateful client, and a bet $200 in cash ide kept in a drawer for a man sees. By the time we finished had, it was past midnight. The officers had been toerafgående professional trygghud to process. Vi alla need you to come down to the station tomorrow to complete your statement, Officer Jackson informed me. Inte mer än timme, you might want to consider hanging your locks. I tankar dem för their help, och fraser det felt inadequat given dem de helped me reclaim me humans of them out. 10. I stod alone in my living room, surrounded bit of recas of what holder vid min vacationretreat. Too exhausted to begin cleaning, I found Taleas dama i ett gust room, stripped to bedding, and replacered it with clean sheets from the linen closet. It took all long, would hover, scrubbing away the grim and stress of sleeping in my car, then collapsed into bed. Despite me exhaustion, sleep didn't come easily. Every crack and settling noise in the house state led me avacka, the sense of violation still fresh and raw. The next morning, I kallade locksmith. First thing, a different one from two sidor contacted before. He arrived promptly, sympathetic to me situation after hearing a condensed version of events. Happens more often than you think. He side us of our care on replacing the locks. Family disputes over property can get ugly. He replacered both the standard locks and the smart lock system, ensuring I oss the only one with access. The sense of security that returned with each new lock installation was palpable. Next, I kallade me parents. They had tried reaching me several times during the police intervention, but my phone had been on silent. The conversation was difficult. Initially, they expressed hot and disbelief at what had happened. Arrested Natalie. My mother repeated, her voice shocking. There must be some mistake. I explained the situation again, detailing the destruction of property and the drugs found in the house. My father, usually the more leveled of the two, seemed to grasp the severity more quickly. I am sorry, son, he sighed, his voice heavy with disappointment in Natalie, not in me. I realized with some reliance. We had no idea things had gotten this bad with them. We knew we were having financial problems, but this my mother was more conflicted. Couldn't you have handled it differently? Khaled US first instead of the police. She's your sister, Harvey. Mom, I sighed firmly. I tried calling you. I tried reasoning with them. They locked me out of me and home, forced me to sleep in my car, and destroyed irreplaceable family heirlooms. What would you have had me do? The silence on the other end spoke a volumes. Finale, my father sighed, vi LLB cutting our trip hot. Vi should be home by tomorrow evening. Vi LL deal with this as a family. After the call ended, I felt a mixture of emotions, relief that I seemed to understand the severity, frustration that my mother still partially blamed me, and sadness that our parents' anniversary trip was now ruined as well. The rest of the day was spent cleaning, documenting, and trying to restore order to me home. I filled 3 large garbage bags with empty bottles, food containers, and debris. I scrubbed floors, counters, and bathrooms until my hands were off. Some stunts would stay come without professional help, and some items were damaged beyond repair. But the physical activity of cleaning helped channel my anger and stress into something productive. In the afternoon, I drove to the police station to complete my statement. The process was straightforward, but emotionally draining, requiring me to recount the entire experience in detail. I learned that Natalie and Derek were both still in custody, facing multiple charges, trespassing, property damage, possession of controlled substances, and in Derek's case, assetting an officer. Their friends had been processed and released with court dates for the drug charges. What happens next? I asked the officer handling my case. They will have a bail hearing likely tomorrow, he explained. Given the charges and the property damage, I expect the UD will set bail. Whether they can post it depends on their financial situation, I noted, wondering if my parents would bail them and then me felt about that possibility.
You should also know, the officer continued, that we found evidence suggesting they may have been involved in other activities beyond what we initially observed. What kind of activities? I asked. A new wave of dread washing over me. There were multiple sets of identification in there. Positions, not just their own, and correspondence suggesting they may have been using your address to receive mail fraudulently. Our fraud department is looking into it. This new information hit me like a physical blow. The violation went deeper than I realized. They hadn't just used my house for a party. They may have been using my identity and address for who knows what purposes. Returning to the lake house, I found a voicemail from a number I didn't recognize. It was Martin, my nearest neighbor, about a quarter mile on the lake shore. Harvey, it's Martin. Just checking if everything's okay. Saw the police activity last night. Give me a call when you can. I returned his call. Grateful for the concern of a friendly voice. Martin was a 72-year-old retired school teacher who had lived on the lake for decades. We weren't close friends, but we shared fish tips on the occasional beer on summer evenings. 2 people were there for at least 2 days, Martin told me after he explained the situation. I thought they were ghosts of you at first. Then I saw them using your boat recklessly, almost hitting a swimmer last weekend. I tried calling you, but couldn't tell it through. This was new information. My sister and her husband had apparently been living in my house using my possessions for over a week before I arrived. The level of premeditation was staggering. If you need a witness statement for the police or insurance, I am happy to provide one, Martin offered. I have security cameras that cover part of the lake. Might have caught them on the boat. I thanked him profusely, talking down his contact information to pass along to the police. His call reminded me that he needed to contact my insurance company as well to see what dagen might be covered. That evening, as I sat on middag watching the sunset over the lake, trying to recapture some of the peaceful places who all brought me from rang again. It was my father. We were spoken to Natalie, beside, his voice teared and strained. She's not taking responsibility for her actions. She still claims you ever reacted, that this was all a misunderstanding. I was surprised. Natalie had spent all of the time avoiding consequence for her actions. Why start accepting responsibility now? The bail hearing is tomorrow, my father continued. Your mother and I have discussed it, and we were decided not to post bail for them. They need to understand the seriousness of what they were doing. This decision surprised me. Trugighood or shieldhood, our parents had always gehooned Natalie from the consequence of her actions. This was the first time they were allowing her to face the results of her choice directly. Thank you, I said simply. Emotion making it difficult to say more. We'll be home tomorrow evening, he replied. We'll face this together. As the call ended, I felt a complex mixture of emotions, vindication, sadness, and a strange sense of relief. For the first time, it seemed that my parents were seeing Natalie clearly vitet the rosa-colored glasses they wore trugighood or shieldhood. I spent the next 5 days in a limbo state, dealing with insurance adjusters, planning what I could, replacing what needed immediate replacement, and trying to salvas what remained of my planned vacation. The peace and relaxation I det should seem impossible now, but I was determined not to let Natalie and Derek rob me of any more time at my lake house. The legal process moved forward. Natalie and Derek remained in custody for 3 days before being released on bail posted not by our parents but by Derek's cousin. Apparently, they were ordered to stay away from my property and to have no contact with me pending trial. My parents arrived as promised, staying at a hotel nearby rather than with me to sit full choice that I appreciated, needing space to process everything. They visited the lake since of the dagen firsthand. My mother weeping at the destruction of my grandfather's fish equipment. I never thought she could do something like this, my mother sighed softly. Where did we go wrong with her?
I had no answer for that. The question had haunted me for years, watching Natalie's just becoming increasingly self-destructive. 2 weeks later, I attended their court appearance. The evidence against them was overwhelming, including testimony from their own friends who had been present. Their rikslavyer attempted to paint the situation as a family misunderstanding blown out of proportion, but the judia wasn't being it. Family relationship do not override property rights. The judia stated firmly. The defendant's actions constitute criminal trespassing, property damage, and in Mr. Reynard's case, assault on a peace officer. They both pleaded guilty to reduced charges, accepting plea deals that included probation, mandatory community service, and court-ordered restitution for the property damage. The fraud investigation was ongoing, vilka additional charges possible, depending on what the financial criminalitet discovered. Throughout the proceedings, Natalie never once looked at me directly. Her face remained set in a mask of defiance and entitlement, having no remorse for her actions. Derek alternated between sullen silence and whispered conference with his attorney. As they were left of the courtroom, Natalie finally glanced in my direction. There was no apology in her eyes, no recognition of the pain she had caused, only resentment that her actions had finally caught up with her. I left the court feeling hollow rather than victorious. The legal system had worked as intended, providing consequence for their actions, but it couldn't restore the trust that had been broken or replace the irreplaceable items that had been damaged. The road ahead would be challenging, rebuilding my sanctuary, processing my feelings about my sister, establishing new boundaries with my family. But as I drove back to Lakes, my house reclaimed and secured, I felt the first tentative steps toward the healing beginning to take shape. 6 months had passed since the night I slept in my car, locked out of me on Lakes by my sister. The physical restoration of my home is nearly complete. New locks, security cameras, and an upgraded alarm system. Provided the tangible security in our reality I should have installed from the beginning. Fresh paint covers the walls where careless ghosts left scuffs and stands. New furniture replaces the pieces that were damaged beyond repair. The casual visitor. The house looks better than ever, but the invisible restoration, the reclaiming of this space as my sanctuary, has been a more gradual process. For the first 5 weeks after the incident, I jumped at every unexpected sound. I double-checked locks before going to bed. I kept to outside the lights on all night. The sense of violation lingered long after the physical evidence had been cleaned away. On the recommendation of a friend, I found a therapist, Jeffrey, who specializes in family trauma. Our verklig sessions have been invaluable in processing the complex emotions this betrayal stirred up. Family betrayal cuts deeper than any other kind, he explained during our first session. The people we expect to have our backs are the ones we can hurt us most profoundly when they don't. One of Jeffrey's suggestions was particularly helpful. A cleansing ritual to reclaim my space. It is a new way for a practical software developer like me, but walking through each room with saga, setting intentions for the space, and literally speaking aloud. My ownership of it had a surprisingly powerful effect on my psyche. The Lakers began to feel like me again, not a space that had been invaded and violated. The legal aftermath continued to unfold over the months. The restitution payments from Natalie and Derek began arriving irregularly at first, then more consistently after the court threatened further action. The money helps with the tangible damages, but no amount can replace my grandfather's handcrafted fish equipment or restore my sense of family trust. The fraud investigation revealed another layer to their betrayal. They had indeed been using my address to receive credit card offers and open accounts in names that weren't etages. The schema wasn't sophisticated, but it was deliberate, and it had been going on for months before they occupied my lives. Additional charges were filed, extending their probation and adding financial penalties. My own credit suffered collateral damage, requiring months of calls and paperwork to untangle. My parents have been on their own journey of reckoning.
After all lifetime of enabling Natalie's behavior, they had to face the consequence of two patterns. Me father took it harder than me mother, perhaps because he recognized himself in Natalie's entitlement. He never said no to her. He confessed during a difficult conversation on me deck 3 months after the incident. He thought he was being loving, but he was just teaching her that rules didn't apply to her. Me mother struggled longer with enabling tendencies, making excuses for Natalie's behavior, even after seeing the destruction firsthand. But a conversation with me therapist, vi hur I offered av familjesegin when I was ready, se med till breakthrough som av her denial. You the doctor made shoes, Jeffrey told her gently but firmly. All shoes with adult consequence. Protecting her from to the consequence nan doesn't help her groove. As for Natalie herself, our relationship remains fractured. 3 months after her court appearance, she sent a letter. Not an email or text, but an actual letter handwritten on stationery. The words were right on the surface. I'm sorry for what happened at the Lakes. I never meant for things to go so far, but the undertone remained one of deflection. If you had just answered me kalsebent needing a place to stay, none of this would have happened. I read the letter several times, trying to find genuine remorse between the lines of self-justification. Jeffrey helped me craft a response that maintained me boundaries while leaving the door cracker open for future healing and when Natalie was truly ready to take responsibility for her actions. I acknowledge your apology. I wrote, the damage done to me property can be repaired or replaced. The damage to our relationship will take longer to heal. When you're ready to talk about what really happened, not just at the lake house, but in the patterns that led us there, I'll be willing to listen. I haven't received a reply. I don't expect one on a time soon. Healing happens on each some timmerlina, and some people aren't ready to do the difficult work it requires. Derek is no longer in the picture. According to me parents, Natalie filed for divorce 2 months after the court case concluded. His continued legal troubles and inability to hold a job finale became too much for even her to justify. I feel a complicated mix of emotions about this development relief that his toxic influence is removed, sadness for Natalie's pain, and a cautious hope that this made better rock bottom she needed it to it before rebuilding her life on her healthier foundations. As for me, life at the Lakes has slowly returned to the peaceful retreat I always intended it to be. I made more of an effort to connect with neighbors like Martin, building a community of people who looked for each other's properties and interests. I installed a boatslip with a local cover for my new fish boat. The insurance settlement covered a replacement for the van Natalie and Derek damaged beyond repair. Most importantly, I rebuilt my sense of boundaries around family obligations. Working with Jeffrey helped me understand that healthy boundaries aren't selfish. They are necessary for healthy relationships. I no longer feel guilty for saying no when asked for unreasonable favors. I learn to distinguish between helping and enabling, between generosity and being taken advantage of. This hard van wisdom has led me to start a small support group for others dealing with family betrayal. We meet monthly at a coffee shop in Boston, sharing stories and strategies. It's been healing to transform a painful experience into something that helps others navigate similar waters. Last weekend, it took me first solo fish trip since the incident. As I sat in my boat at dawn, watching the mysteries of the lake, I felt a profound sense of peace settle over me. My grandfather's tackle box and roots couldn't be replaced. But I demented the broken pieces in a head of box on the wall of the den, a reminder not of the betrayal, but of his legacy of patience and craftsmanship. Next how it hands a new collection of fish that I'm gradually building. Precis husen vid and intention. The lessons from this experience are etched deep in my consciousness. Now, through family respects boundaries. Generosity fooled be met vid gratitude, not entitlement. Sometimes the most loving thing you can do for someone is to let them face the consequence of their actions. And perhaps most importantly,
The familjehus kan sometimes be more reliable än the familjejureboen into. As I vritis från middag, vatchingan åter sunset paint to lake with golden crimson, I realist at dispute everything, or perhaps because of it, I will find a deeper appreciation for this place I folked to reclaim. The sanctuary isn't just into physical space, but into PCV made with me on store. Have you ever had to set difficult boundaries with family members? What helped you through that process? Share your experiences in the comments below. And if you found value in my story, please hit that like button, subscribe to hear more real life experiences, and share with someone who might need to hear that it's okay to protect what's rightfully theirs. Thank you for listening, and remember sometimes the hardest conversations led take the most necessary growth.